Välkomna till Se människan-scenen, Svenska kyrkans scen här på Bokmässan. Vi ska nu få lyssna till ett samtal mellan Mikael Mogren, biskop i Västerås stift, och Anna Lindman, journalist, programledare på Sveriges Television och författare. Välkomna ska ni vara. Välkommen Mikael Mogren. Tack så mycket. När du blev biskop i Västerås stift så bjöd du in alla att ställa frågor om kristen tro. Det blev den här boken. 100 frågor om Gud och 200 svar. Vi ska prata om den boken nu. Du fick ju en massa frågor. Några av dem lyder: finns Gud? Varför skulle Jesus dö? Och varför verkar synder så kul? Vad tycker du att de här frågorna du fick in säger om ditt stift? Att det under den här ytan av att man talar väder och vind och att det är så varmt ute och lite svalare här inne och så, under det finns ett djupt skikt av väldigt äkta frågor som man sällan formulerar, men som det här tydligen öppnade för. Mm. Så att man kunde börja säga vad man verkligen tänker på. Ja. Men vad gör du för reflektion om du tänker på vilka frågor det var människor valde då när de fick en chans att skriva till biskopen? Att man har den här typen av frågor har jag aldrig sett i mediaflödet till exempel. Vi har ett enormt flöde just nu av media och information som möter oss på olika sätt. Och det här är ju helt annan typ av frågor, och de kommer från människor som inte har läst en dag på en högskola eller någonsin tänkt gå en bibelskola eller så. Mm. Mm. När jag nu har dig här. Jag fick en vänförfrågan på Facebook häromdagen från Jesus Kristus. Hans profilbild kändes väldigt bekant. Han såg ut precis som jag har lärt mig att han ska se ut. Men efter ett moget övervägande så tackade jag nej. Och nu undrar jag, när jag har dig här, skulle du känna igen Kristus om han kom till oss idag, in flesh? Hoppas det. Hoppas du tvekar att, lite. Ja, den självsäkerheten kan jag inte ha att säga att jag skulle, vem jag känner igen, när det är så centrala saker. Men hoppas att vi... Jag tror ju på att vara känslig inför kärleken och inför det som är på riktigt. För Kristus är på riktigt och det är kärleken. Och att känna igen det när det kommer till mötes. Och min tro är ju att bortom dödens gräns så kommer vi stå inför det där. Och då hoppas jag att jag känner igen det. Mm, du får ju den här frågan. Om vi skulle känna igen Jesus, och då skriver du just det, att vi skulle känna igen honom på kärleken. Mm. Hur ser du den här kärleken i Sverige idag? Hur ser du Kristus kärleken? Ett sätt att tänka om den, det är ju att den finns oberoende av kristen förkunnelse. Att jag tror att Kristus är en del av själva skapelsen, eftersom jag tror att Gud är treenig. Och att Kristus kärleken finns i människan och bland människor, oavsett om de någonsin har hört talas om Jesus eller inte. Så när jag kommer till sammanhang som är helt okristna vad gäller att veta om Jesus, så kan de vara fulla av Jesus. Man kan möta Jesus där. Det lärde sig ju missionärerna. När de kom till folk som var onådda, så fanns Jesus där redan. Man skulle kunna se den här boken som ett statement. Som säger att vi behöver lära oss mer om kristendomen i vårt land. Hur ser du på vår kunskap? För det är ju ändå väldigt basic frågor som du tar dig an här. Tycker du att vi har liksom pratat över huvudet på folk? Behöver vi ta ner frågorna till en annan nivå? Jag tror kanske inte att vi talar så mycket över huvudet på folk, men det talas oerhört lite om sånt här i det offentliga. Mm. Till exempel i skolan eller i vården, där får man ju inte tala om det. Så det är klart att
det är ett helt annat samhälle än det samhälle där skolans kärnämne var kristen tro. Då var det inte så svårt att möta människor från andra kulturer, för då visste man ju var man själv var någonstans. Mm. Och kunde svara på den som kunde Koranen utan till exempel. Om det hade uppstått sådana möten med mina farföräldrar. Men varför är det ett problem då, att vi har dålig kunskap om kristendomen i Sverige? Ja, det föder fördomar. Det blir dumheter som sägs, eftersom man vet så lite. Och det pratas mycket smörja i media om kyrka och kristen tro, som det inte pratar, stämmer. Det var hårt sagt. Det pratas mycket smörja i media. På vilket sätt? Vad sägs? Jo, det är en vanlig vanföreställning som återkommer. Det är att jag märker att man talar om kyrkan som om det var en frimärksklubb, som om det var en liten intresseförening, att den framställs som en väldigt liten sektor. Mm. Det är bara att titta på det mediala utrymmet. Det är en större liksom, sektor. De omfattar fler människor. Det är fler som går i gudstjänster än hela den samlade sporten i Sverige. Och vi har stora sportbilagor i tidningarna. Men jag har inte sett några kyrkbilagor. Det där säger förstås en hel del om det samhälle vi lever i. Men det säger kanske också någonting om kyrkan. Hur ser du på kyrkans förmåga att ta plats i samhället? Den har ju varit låg. Det har varit svårt att hitta in i det här 2000-talssamhället med de nya medierna och så. Mm. Att vi är en 2000-årig organisation och i över 1000 år har vi funnits i det här landet. Och det är klart att flera av våra informationstekniker är medeltida. Mm. Skulle Jesus ha varit på Facebook? Ja, det tror jag, eftersom det finns så mycket människor där och så mycket lidande där. Det finns så mycket utsatthet i nätet. Och han skulle absolut ha varit bland hatbombarna och talat med dem. Ja. Mm. Jag tänkte när jag läste boken att jag såklart saknade några frågor. Först innan jag bombarderade dig med mina. Vilket urval har du? Hur många frågor fick du och hur gjorde du ditt urval? Det kom en väldig våg av frågor och jag sög in allihopa. Och den där vågen, den blåste förbi. Och när jag hade sorterat sådana frågor som jag kunde använda. För en del var ju mera för personliga eller vad har du för stjärntecken? Det var inte den typen av frågor som jag ville ha med där. Hur lång är du och så? Allt för privata eller tråkiga frågor tycker jag. När jag ville tala om väsentligheter. Jag har sorterat bort sånt. Som också kan vara viktigt men inte i just den här boken. Då var det ungefär 100 frågor. Okej. Okay. Mm. Jag skulle vilja ställa några mina. Hur mår Svenska kyrkan, tycker du? Ja, det går inte att svara på med en one-liner, för att det är en så stor organisation. Det är över 6 miljoner människor som är Svenska kyrkan. Och de mår lite olika. Själv mår jag rätt bra, tack. Och om du tittar på själva organisationen Svenska kyrkan, dina kollegor, hur mår de? Det är ju så snabba samhällsförändringar och de drabbar oss. Och det har alltid varit kämpigt att vara kyrka, för det är svårt. Man ska vittna om någonting annat och stå mitt i denna världen och samtidigt tala om en annanhet. Och den där promenaden, den där förmedlingen mellan världar, den frestar på. Och har alltid gjort. Och gör också i vår tid. Och i vår tid så är det ännu mer tryck på alla människor som lever offentligt. Mm. Och har man uppdrag i kyrkan så är man offentlig. Vad är Svenska kyrkans största utmaning just nu då, enligt dig? Dels är det att vara med i de utmaningar som gäller hela Sverige. Och vår del av världen. Vi har ju flera stora samhällsutmaningar som vi nog bara har sett början på. Mm. Och där ska kyrkan vara med. Och för kyrkan så där liksom, som organisation så tror jag att den stora utmaningen är att nå ut och nå in. Mm. Att verkligen bli angelägen för människor. Men hur aktiv ska Svenska kyrkan vara? Du säger stora samhällsförändringar. Hur politiskt aktiv ska hon vara? Inte partipolitiskt, ja, det är ju rätt ointressant. Men politiskt i bemärkelsen att
man bidrar till ett samhällsbygge som kyrkan alltid har gjort och som var alldeles självklart för Jesus att han var med i det samtal som fördes. Men Jesus tog ju också ställning i kontroversiella frågor. Hur tydlig ska kyrkan vara? Ja, på evangeliets grund så måste ju ordet förkunnas. Och vi måste säga saker när det är sånt som inte har blivit sagt. Och sista gången jag kände så för egen del så var det med den här förändrade flyktinglagen och flyktingmottagandet att man inte såg till barnen. Och det var nu i juni. Och då var det viktigt att utifrån evangeliet tala om barnen. Känner du då som biskop är du, men också som präst, att du gör det som egen individ, som troende, som Mikael, eller gör du det som representant för kyrkan? Jag kan inte skilja på det. Nej. Jag är bara en person. Jag har inte olika fack. Och det beror på att jag är bonde. Man spelar inte olika roller. Jag har aldrig lärt mig det. Jag önskar att jag kunde det, för det tror jag är rätt behändigt. Men jag kan inte det. Men ibland i debatten så tvingas du ju att ta ställning för olika värden som kan tyckas goda båda. Jag tänker debatten om mitt kors till exempel. Varför blev den så hård och så polariserande? Vad är det ett tecken på, tänker du, att den blev det? Att det var högsommartorka i media. Det är ditt enda svar på det? Nej, men det är ett kort svar. Att just då så fanns det väldigt lite att skriva om i de stora tidningarna. Och då blommade det upp väldigt, för att ledarskribenterna till exempel fick snabbt material. Det är ju en förklaring, en snabb förklaring. En annan är att det var precis som i evangelierna. Där går Jesus runt med sådana han träffar på gatan och slänger käft i stort sett. Han är en jude bland judar och de går och käbblar. Och sen när det där skrivs ner och blir text, då låter det som att det är konflikt mellan honom och de här han käbblar med. De kallas för fariseerna och Johannes evangeliet kallar det för judarna. När det lyfts upp på en helt annan nivå, som inte har med den här gatunivån att göra, utan som är världspolitik eller furstar och kungar och regeringar och sådär, då har ju det blivit antisemitism. Fast jag skulle säga att det inte berodde på nyhetstorka, men så kommer jag ju från media också då, så jag måste försvara mitt skrå. Men jag skulle säga att det beror på att det handlar om en otroligt viktig fråga som Svenska kyrkan står inför, och det är ju vad hon är och vad hon ska vara. Där hon också står under ett hot om splittring, där väldigt många inom kyrkan känner att kyrkan har förflackats, uttunnats, urvattnats och inte längre har en stark identitet som en kristen kyrka, utan är för anpassad till det världsliga, så att säga. Och så har du en falang som inte alls ser henne på det sättet, utan som tycker att utvecklingen har gått åt helt rätt håll. Det är ju enormt starka krafter. Ja. Det är ju något sorts slag om verkligheten du vittnar om. Hur ska man beskriva kyrkan? Ja. Och jag inser väl att det finns båda de där bilderna, för att vi är en jättestor organisation. Det är 22 000 anställda. Ja. Och man är inte rekryterad på att man är en brinnande kristen, utan man kan vara rekryterad på att man är bra på data eller jättebra på att sköta en kyrkogård. Men den där förflackningsteorin, jag ställer inte helt upp på den. Den är så förenklad. Och vad gäller mitt kors och att gå med i gruppen och så, för mig var det ju självklart att gå med i den där gruppen. För jag har kämpat för förföljda kristna hela mitt vuxna liv, eftersom jag är svenskkyrklig och många gör det i Svenska kyrkan. Vi har haft arbete för det så länge vi haft ekumenik, så har vi jobbat med Mellanösterns kristna. Men nu ser du på kritiken att Svenska kyrkan är för otydlig som bärare av det kristna budskapet? Det ligger ju... Det är klart att det retar den som vill ha tydlighet. Men det finns ju också. Jag kan inte säga att jag är särskilt otydlig. Jag känner mig inte hemma i den självbeskrivningen. Och jag råkar också vara kyrkan. Men sen så, om det finns sånt som uppfattas som otydligt, till exempel ungdomsarbete kan vara otydligt. Det är ganska bra också för den som vill pröva lite, att man får vara med även när man vill pröva. Men och vi är folkkyrka. Så att en del blommar i trädgården som stora rosor och blommar och blommar och lever mitt i den kristna trons alla flöden. Och andra är små, har sin tro som ett frö i jorden som inte har tittat upp än. Och de får finnas i samma trädgård. Det är samma kyrka.
Och det är ju jättesvårt för en svartvit media värld att hantera. Och jag, för mig som står utanför men ändå är intresserad av de här frågorna, så tycker jag också att det är intressant hur kyrkan kan vara en och vara så olika. Du pratar ju om frågor här som är, jag sa basic förut, man kan ju också säga att det är kärnfrågor. Men kan vi prata om dem innan vi har pratat om hur Svenska kyrkan, så att säga, hanterar det här andra? Att man under samma tak har kvinnoprästmotståndare fortfarande. Vi har kommit dit att vi har en kvinnlig ärkebiskop, men alla tycker inte att det är bra. Att det liksom sliter och drar så mycket, och det är så starka värden. Ska jag säga något självkritiskt? Så det här med kärnfrågorna. Vem var Jesus? Vad betyder han för dig? Vad är korset? Vad är uppståndelsen? Dit kommer vi sällan. Utan vi fastnar ju allt det här andra på vägen. Ja, men det är ju det jag menar. Måste vi inte lösa det där först innan vi kan prata om Jesus? Jo, men den förankringen finns ju. Men att nå ut med den är inte så lätt. Jag kan ett vittnesbörd för mitt eget liv. Jag började att ha såna här kvällsaftonböner i radion. Det heter Vid dagens slut i radion. Och då var jag kanske 20 år när jag hade första gången. Då hade jag dem precis som jag ville ha dem. Och då började jag med bibeltext och la ut den och berättade om Jesus, berättade om korset, välsignade, vi sjöng, det kom en psalm eller någonting av Bach eller så. Och sen kom det där att successivt liksom blekna av, inte från mig, men från mediaproduktionen. Så man sa, nej, det där, tona ner, inte bibelläsning, det går inte. Och en gång när jag kom och skulle ha dem där för ungefär 15 år sedan, då sa man till mig att nej, men det ska inte, det är för mycket Jesus, det är för mycket kors, tona ner det där. Och då sa jag, tack, nu är det bra för mig, jag ska inte ha några fler Vid dagens slut i radion, för jag talar inte på det här sättet. Men hade jag gjort det, så hade jag fortsatt att vara en präst i radion. Och då hade jag fått sitta där och prata om att nu var jag ute på balkongen och vattnade blommorna och så kom jag in och... För det är det man får, det blir det som blir kvar, när, och så försökte göra något existentiellt av det. Men jag hade inte fått prata om det här som du kallar för kärnfrågor. Mm. För att det var stoppat. Mm. Och det är också en verklighet, att det filtreras ju när man ska ut. Det är ju för sig en debatt då, på vilka plattformar ni ska göra det. Ska ni göra det i Sveriges Radio eller så? Men jag tänker att där måste ju kyrkan, hur ser den diskussionen ut då inom Svenska kyrkan? Hur ni når ut med de här kärnvärdena? Hur ska ni kommunicera dem till ett så sekulariserat land som Sverige ändå är? Jag träffade de danska biskoparna för bara ett par veckor sedan och vi talade om det här. Och där sänds ju andakterna under dagen i Riksradion. Exakt samma modell som på 1920-talet. Det är en enda församling, domkyrkoförsamlingen i Köpenhamn, som enligt ett fast ritual läser ur Bibeln, utlägger texten, sjunger en psalm. Skulle du vilja ha det så? Nej, men det är en annan modell. Ja. Den här svenska modellen som vi tar för självklar är inte självklar om man åker över Öresund. Nej. Och det är också ett rätt sekulariserat land. Mm. När man frågar runt lite om dig så här, så får man ju väldigt positiva reaktioner. Jag hörde igår till exempel att du var den hetaste biskopen just nu. Och så hörde jag en stund senare att du är otroligt from. Nej. En snabb reflektion innan samtalet är över på detta. Nej, men jag har ingenting att tillägga. Det var... Fromåkhet. Tack så hemskt mycket, Mikael Mogren, för att du kom hit.